och ytterspelare som Conti och Graziani som garanterade att de alltid hade en spelbredd. Absolut, de går djupt tillbaka framförallt på yttrarna och spelbara hela tiden den vägen. Mycket bra försvarare, rutinerade och hårda och spelbegåvade och väl samspelta och de har fenomenal förmåga att ställa om, inte bara som många säger från försvar till anfall utan också från anfall till försvar. Ja, mycket lovord till Italien och det var de förstås värda. Nu så är det slut på det här sammandraget. 90 minuter VM-fotboll har ni fått se. VM 1982 läggs till handlingarna, men var kommer nu VM 1986 att spelas? Ja, Colombia har avsagt sig världskapet. USA, Kanada och Brasilien lär ligga bäst till för 1986. VM-studion 1982 tackar för sig. Hej hej.